Uppgift nummer 3, maximala antalet pulslag per minut P kallas maxpuls. Maxpuls kan enligt en modell beräknas med formeln P är lika med 220 sätter en personens ålder. Vi kallar kanske personens ålder som är x, så kanske det är lättare för oss att se. Så har vi P är lika med 220 subtraherar med x. Nu har vi frågan här. Philip har en maxpuls på 190. Clara är hälften så gammal som Philip. Vilken maxpuls har Clara? Vi ska leta efter först Philips ålder, alltså x. Så har vi 190 lika med 220 subtraherar med x. Så om vi subtraherar båda led med 220 då, så har vi negativ x är lika med, vad blir det? Ålder på Philip nu då är 30. Negativ 30 där. Så har vi x är 30 år. Det vill säga Clara är hälften så gammal som Philip. Så Clara är 15. Så har vi p är lika med 220 subtraherar med 15. Då har vi 205. Så skriver jag här 205 pulslag per minut.